Hallå på er allihopa och välkomna till en lite annorlunda video faktiskt. Vi slår ihop en mukbang med lite morgonmys. Här sitter jag med en ansiktsmask i ansiktet, får lite återfuktning. Jag kan länka den i beskrivningen, den är från Indie Beauty, den är så himla härlig. Så det är därför jag ser väldigt shiny och kanske lite vit ut i ansiktet. Lite nasty kanske. Men idag tänkte jag att vi skulle käka lite frukost tillsammans. Jag har gjort en brakfrulle för att vara mig. Först och främst så har jag lite havregrynsgröt med mjölk och socker. Sen så har jag faktiskt gjort mig en Nutella-macka. Jag har en kopp med vanlig yoghurt här i, laktosfri. Sen har jag också en kopp med iskaffe. Så himla gott. Jag vill verkligen sprida good vibes nu under december. Eller det vill jag ju såklart alltid. Men jag känner att jag verkligen vill att ni ska känna er trygga och välkomna här på min kanal. Och att ni ska känna att så här, julen kanske inte är det roligaste som du vet. Eller så är det absolut mysigaste som du vet. Jag vill oavsett känsla till julen att ni ska känna så här att december kan vara mysigt. Att ni bara får koppla av en stund och få titta på mina videos liksom. Och då kom jag på att en frukostmukbang är väl jättemysigt att göra. Jag gillar inte att ha någonting på min havregrynsgröt förutom socker. Jag har testat med bär, jag har testat med frukt, jag har testat med det mesta, men det, jag tycker det är gott som det är, alltså. Jag vet inte hur mysigt det blev nu, men jag ville att ni skulle se frukosten också, så därför fick jag sitta så här. Jag tänkte sitta i soffan, men det här får väl duga. Vet ni, jag har inte alltid gillat Nutella-macka. Jag åt det väldigt mycket när jag var liten. Min och min kusins så här go-to-macka varje morgon var sån här rund vit macka med hål på ena sidan. Med massa smör och O'boy. Så vi hällde på massa O'boy, sen så skakade vi av överflödet och käkade. Alltså det är så jäkla gott. Det åt vi före Nutella. Men sen så växte väl jag lite ifrån det där och tyckte typ, fan vad snuskigt att käka Nutella på morgonen så här på mackan. Det känns liksom inte så fräscht. Oj. Och sen så har jag liksom så här i flera år bara blivit äcklad av tanken. Och sen hade jag en period för kanske en månad sedan där jag liksom kände så här, jag vet inte vad jag vill äta till frukost. Och sen så hade jag Nutella hemma för jag hade bakat. Och så testade jag att göra en macka. För jag visste verkligen inte vad jag var sugen på. Så jag rostade en macka, hade på smör och Nutella och det var så himla gott. Så det är lite lyxigt tycker jag att käka en Nutella-macka. Jag hoppas verkligen att ni sitter och käkar er frukost nu med mig här på morgonkvisten. Eller att ni kanske sminkar er eller så. Ni får gärna droppa en kommentar vad ni käkade frulle. Jag är jätteintresserad. Frukost är typ det målet som jag är så här. Jag har inte hittat någonting som jag verkligen uppskattar. Eller vad man ska säga. Jag byter ofta frukost och så. Men har ni någonting som ni uppskattar extra mycket? Han är lite avundsjuk här på min mat. Jag ska se om jag har någon rolig fråga som passar att svara på i den här videon. Jag frågade er på Instagram nämligen om ni ville ställa lite frågor som jag kunde använda och svara på i kommande videos. Så liksom inte till en speciell video utan till möjligtvis om jag får många frågor kanske jag kan göra en Q&A. Jag kan svara på i mukbang som jag kan svara på i vloggar och sådär. Frågor som liksom passar till det jag gör i videon om ni förstår vad jag menar. Så jag ska se om vi har någon. Det här kan vi ju faktiskt svara på, eller den här kan jag faktiskt svara på nu, när jag och Oskar ska flytta. För att du vet ju att det är jättemånga som har frågat. Och vi vet faktiskt inte än. Vi letar ju lägenhet via Försvarsmaktens bostadsförening. De har en egen förening och de har egna lägenheter som de hyr ut till sina anställda. Så vi letar ju efter en lägenhet som vi tycker passar oss och som ligger nära Oskars jobb. Men det är väldigt svårt att hitta någonting i Stockholm. Mycket är ute i Haninge, Kungsängen, Farsta, på Lidingö. Så vi kommer vänta till sista sekunden.
och ska vara boende i Stockholm fram till april. Så någonstans mellan idag och april kommer vi att flytta. Om vi får tag i en lägenhet, alltså vi vill ju såklart trivas också. Vi löser det på något sätt, men vi vill att det ska kännas bra. Men jag kommer såklart uppdatera er om hur det går med flytten. Det är någon som frågar om jag kan tipsa om julfilmer. Mina favoritfilmer att titta på jul, det är ju Ensam hemma. De två första, eller ja, den julafton, ja, när Kevin är hemma själv på jul. Den är den bästa. Men jag gillar också den när de är i New York och firar. Jag vet inte om jag så här, tittar på fler så här, julfilmer. Jag är liksom ingen som så här, ni vet, tittar på typ Grinchen eller vad det heter. Jag tittar inte på Kalla Anka liksom. Julfilmer. Vad finns det för bra julfilmer? Har ni några så här filmer som man absolut inte får missa nu under december? Jag vet dock att Spider-Man, nya Spider-Man-filmen kommer ut runt jul. Om det är någon dag efter eller någon dag innan. Och alltså jag är så taggad. Jag och Oscar har väntat för länge. Jag såg ju alla Marvel-filmer förra året tror jag. Under corona här har det varit nu. Så jag har ju inte behövt vänta på Spider-Man lika länge som Oscar har gjort. Men alltså, jag är så himla taggad. Vi såg ju faktiskt Black Widow på bio och den var riktigt bra. Alltså jag älskar ju Black Widow. Hon är ju min favoritkaraktär. Idag när jag filmar den här videon så är det faktiskt Oscars födelsedag. Och jag vloggar också idag och den vloggen har ni redan sett på. Eller har ni missat den så finns den ute på kanalen. Ja, har ni sett den så vet ni vad jag har gjort under dagen. Men vi ska fira Oscar lite ikväll. Han fyller 20 år. Det var någon som frågade hur jag och Oscar träffades. Och vi träffades 2018 första gången i mars. Då hade min dåvarande bästa kompis 16-årsfest hemma. Och Oscar kände en annan av mina bästa kompisar vid tillfället. Och jag och Oscar hade ingen aning om vilka varandra var. Vi hälsade på den där festen. Efter det så var det väl som att båda var så här, vi blev intresserade. Vi sa ingenting till varandra, vi hälsade liksom. Men sen höll vi typ koll på varandra lite under hela den kvällen. Och jag sa till mina kompisar sen efteråt att så här, jag undrar vem han är. Alltså det var någonting som så här drogs till Oscar. Och han kände likadant, vilket är jättesjukt liksom. Det var verkligen meningen. Jag tror att jag började följa Oscar på Instagram och då la han till mig på Snap. Och sen så började vi skriva. Och så skrev vi alltså väldigt mycket fram till maj. 19 maj så träffades vi första gången hemma hos mig. Och efter det så har vi typ suttit ihop. Och vi blev tillsammans i 4 juli. Och sen dess har det varit vi. Så ikväll ska vi ut och käka lite. Sen ska vi till Systembolaget. Oscar ska handla lite. Eller ja, han vill väl premiera. Och sen tänkte vi typ ta en vinkväll eller någonting. Mysa hemma. Kickstarta den här dagen med lite frukost. Han är ju faktiskt på jobbet i Stockholm. Alltså, jag brukar aldrig äta så här mycket frukost. Så jag är inte riktigt en frukostmänniska. Jag brukar äta typ 2 mackor eller en skål med yoghurt. Eller havregrynsgröt liksom. Men nu äter jag alltihop så jag är proppmätt. Men jag hoppas verkligen att ni har uppskattat att jag bara typ... Alltså den här videon var verkligen bara meningen för att ni ska kunna äta ihop med mig. Ha lite en morgonstund liksom för er själva. Käka lite frukost, titta på någon annan som käkar. Jag hoppas att det kan hjälpa någon i alla fall. Jag brukar ju liksom kolla på mukbangs och jag älskar när folk liksom pratar och svarar på frågor samtidigt. Men ibland kan jag bara uppskatta när folk äter. Alltså jag älskar ju när Jessica Pamlin gör mukbangs och hon bara alltså äter. Hon behöver liksom inte säga någonting för att det ska bli intressant. Bara så himla mysigt att se någon som öppet liksom bara äter och ja, jag tycker det är jättehärligt.
Alltså det här iskaffet är så himla gott. Det här blåa paketet, vet ni, som trendade på TikTok. Wiener, eller Wiener märket, deras vanliga iskaffe. De har ju ett cappuccino också, det har jag faktiskt inte testat. Men det här iskaffet finns på min Coop som jag brukar handla på. Skitnice. Och det ligger liksom lite, alltså det står lite avskilt bland typ havremjölk och sånt. Så jag tror inte det är så många som vet att det står där. Så jag brukar köpa på mig några paket när jag handlar. För att oöppnade så står de sig ett tag. Åh gud, jag är så himla mätt nu. Jag känner i alla fall att jag är redo att starta den här dagen. Jag hoppas verkligen att ni har ätit en riktigt god frukost och att ni får en fantastisk dag. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Glöm inte att gilla videon och prenumerera på kanalen. Ni får jättegärna följa mig på Instagram också. Där heter jag Moa Hall Eriksson. Tack för att ni har kollat. Ni är bäst. Puss och kram. Hejdå!